Ja, välkomna till Gävlepodden TV special. Den här gången med vår lagkapten Jonas Lanto Grattis eh, till oss får jag säga. Eh, tack för att du ställer upp i Gävlepodden och tack för att du signerat nytt kontrakt. Ja, det känns bra. Eh, hade en rolig höst här så... Jag älskar klubben så det var väl inget ingen snack egentligen. Sen... Eh, ja, drömmen är att går upp nästa år. Det ser spännande ut med på många unga spelare så Känns som Jag behövs där i mitten som Gamling får man väl säga nu Precis, verkligen! Du och, går upp som äldste tuppen nu Är det så? Det stämmer Ja, det ser mm. I och med att Jens lämnade Ja, T 30, 30 år ung Ja, Gammalt. precis Ja men det är fantastiskt och det är tvåårskontrakt ja. Som är, har ni förhandlat länge vi började väl prata i somras lite, men då... Ja, det var ju som det var. Jag ville fokusera på säsongen, så... Jag lade det väl lite på, på is, och sen har vi... Ja, nu efter säsongen har vi... Nej, det tog vi inte så länge egentligen, ja. utan, Men du ville se lite var laget hamnade i tabellen och, och lite sådär om det? Ja, så Jag tycker väl att jag är lite för bra för att spela i division 1, så... Även fast om man är med i ett lag som åker ner kanske man inte är värd så mycket mer för stunden. Men man har ändå gjort 300 allsvenska matcher nästan. Så det kändes som att jag ville ha, se över mina alternativ i så fall. Med tanke på att jag, ja, jag kom hit när jag var 19 från division 1 och nu är jag 30. Så det kändes väl lite som att jag ja, som sagt ville ha, hålla vägarna öppna. Liksom. Mm. Eh, eh, precis, det är ju ett viktigt steg där då. Liksom. De här två åren är ju ganska viktiga i din karriär. Eh, också, M mot om man är 19 år så kanske två år går ganska snabbt sådär. Men de här man, man vill kolla igenom liksom. Ja, jag har väl inte så jättemånga år kvar. Jag är väl i slutet av min karriär. Även fast det är säkert många år kvar. Men man vill väl, som sagt jag ville se vart det var den här säsongen. Och det var ju en Väldigt skön och imponerande höst av laget och jäkligt starkt får jag säga. Pelle Olsson sa i vår podd för några veckor sedan att ja men Lanto han är alltid bra på hösten. Så din otroliga form här under hösten, beror det på som Pelle säger att Lanto är bra på hösten eller beror det på att Pojas inverkan? Det var väl, tog väl lite tid innan han kom in i mitt i det. Så det Även fast vi förstod hans idé lite i början så... Det tar ju ett tag innan det sitter lite så här i ryggmärgen att man slappnar av och även... Ja, där vi låg och varje match är ju otroligt viktig. Även fast han kom in och sa att vi ska... Ja, vi tänker långsiktigt och att vi skulle förbereda oss på att vi kan åka ut men... Man vill ju som... Ja, alla spelare och lag att ändå vinna, ta poäng. Och så får det se ut lite som det gör i vissa matcher. Men... Vi har kombinerat det bra ändå tycker jag. Alltså... Ja, byggt ett spel och även tagit poäng successivt. Lite trögt där i början men sen efter uppehållet har vi Ja, förlorat mot ettan, tvåan, trean. Varav... Ja, sista matchen var vi väl dåliga men... De andra två matcherna hade vi lyckats och kunna vinna också, så det... Sen min egen form på hösten är väl... Ja, jag vet inte varför, det kanske är lite mentalt att det har blivit en sanning att... Ja, jag känner mig lite lättare på hösten. Jag har lite allergi och sådär också på sommaren, men... Jag vet inte om hur mycket det påverkar, så lite kanske, men inte... Jag har inga rejäla problem så. Men. Det var intressant att höra. Det där med att det kanske finns, en, finns biologiska orsaker. Ja, så jag, känner, jag brukar känna mig lite lättare på hösten. Mm. Men jag har gjort, tidigare år har jag varit bra på sommaren också. Så mm. Jag vet inte. Det kanske är kylan. Ja precis. Mm. precis. Eh, kiruna. kiruna som, du upplever att Kiruna fläktar lite. Men, men det är intressant här att du har ju fått en Alltså du spelar ju central mittfältare i början av säsongen under Thomas också. Men sen så under, Tom, under Poja så har du ju fått en helt annan roll eh, som central mittfältare. Eh, och, och vad jag tolkar dig så alltså, det var det ganska mycket att tänka på. Du, du, det var en lite, lite mer komplicerad roll än tidigare. Tolkar jag dig rätt då? Alltså både och. Eh... Under alla år här innan har, jag ju, har det ju varit zonförsvar, alltså bara. Så det... När jag kom hit första året, 2007, då hade jag ju problem med zonförsvaret till en början. Och sen har man ju nytt det så många år, så det... Det kunde man ju nu, men sen när Poja kom in så var det ju Helt plötsligt skulle man följa sin gubbe, som man aldrig hade gjort innan. Så första veckorna, matcherna där var man, känner man ju sig lite offside ibland. Även fast han var bra på att få ut instruktioner och jag är duktig på att läsa spel och sådär, förstå taktik. Så det tog väl inte så länge ändå tycker jag. Sen, ja, för varje träning och varje match så känner man ju av hur mycket man ska följa och samtidigt täcka ytor och så här. Och lite Ja, vart kan det bli farligt att räkna in spelare när vi själva har bollen? I och med att jag är lite mer balans nu så... Ja, man får titta på motspelarna ibland istället för bara på bollen och sådana grejer. Så det, mm. det var lite nytt för jag har ju varit ja. offensiv spelare ja, i hela ja, min karriär. Så det, mm. Jag tänker, när du spelade det var ju länge sedan nu. Men spelar ni zon eller markering? Det var väl lite blandat. Det var inget konkret? Det var väl inte jättemycket taktik då. Men vi körde 4-3-3 något år då och var ytter. Då skulle man följa sin back typ till plan så fick jag chilla där uppe. Liksom. Sen, ja, det, var, det var så länge Så jag kommer inte ihåg riktigt om jag ska vara men, men det är intressant att du säger alltså att när ni försvarar så ska du kolla in motståndarna ganska mycket. Att, vad, vad de gör och det eller ibland... När, när vi själva har bollen. Ja, ah, är det när ni själva ja. har bollen? Så, så kollar du in, måste du kolla in motståndarna. Okej, okay. och sen så när, när ni försvarar så är det ibland man, man och ibland zon, eller? Ja, det beror lite på om... Vi försöker hitta lite såhär... När pass går i sidled och man är rakt fram mot en... Spelare som ska få bollen, då ska vi pressa och sen Det är en signal till övriga laget att börja plocka sin spelare. Okay, okay. Och sen om vi inte har press då kommer vi ner istället. Bara lite traditionellt GIF. Fast mm, okay. lite annan formation men zon mera. Kan du sakna att vara den här offensiva ytten Och få gå framåt i anfallet medan nu måste du hålla dig tillbaka och räkna in gubbar? Alltså, jag har alltid drömt om att vara lite så här defensiv. Eller inte alltid, men de senaste 4-5 åren när jag märkte att jag kanske inte var lika snabb som förut. Så sa jag alltid, det var skönt att vara så lite defensiv i fält och fördela lite bollar. Men, så jag tycker att det är jättekul. Men för att svara på din fråga, så ja, Det är roligt att göra mål, det har man ju alltid gjort. så. På träningar ibland brukar jag fuska lite och köra lite räder. Men på matcherna håller jag i lite. Just det och du gjorde inte någon mål i år. Men du har ofta, det var många som skrev lant du kommer göra mål i sista matchen. För han brukar alltid göra mål i sista matchen. Så där. Men, men, men det kan ju bero på att din, din defensiva roll där. Att, att det, att det... Ja, jag gjorde väl mål i alla matcher i Allsvenskan i alla fall. Ja, Eller i alla säsonger. Ja, precis. precis. Så... Men du gjorde något unikt i år däremot. Det var att du blev utvisad. Ja, det var första gången i karriären. Det, det var så alltså? Ja. Ja. Men jag tycker din roll där då som, som en slags nav mellan defensiv och offensiv och så där. Din roll som du har nu, är det någon spelare i Sverige eller i fotbollsvärlden som du liksom har lite som förebild? Ja, så alltså. För när jag var ung tittade jag mycket på man ska väl inte säga alltid vilka lag man håller på med. Manchester United höll jag på med. Då, då kollade jag mycket. Jag tyckte Scholes var en väldigt duktig spelare. Sen, han fyller väl på lite mer i boxen kanske än vad jag gör just nu. Han tycker jag är en bra blandning annars. Med lite, ja, destruktivt, lite glidtacklingar och stark spela, Men ändå passningsskickliga. Ja, fyller på ibland, bra skott utifrån. Sådär. Så mm. han han, Intressant. han är en duktig spelare som jag har tittat mycket på mm. förr. Nu, ja, nu spelar han inte längre. Ja, väldigt bra. Samma generation som Beckham. Jag tror att de är födda samma år. Och ja, som och samma. bra lag. Vast laget ett tag. Ja. Verkligen. Han hängde i länge också. Verkligen. Ja, verkligen. Um, ja. Eh, Också nu nästa säsong. Va, på vilket sätt tror du att Gävle eh, kan bli bättre? När ni, ja, nästa säsong. Ja. Nu får vi ju en hel försäsong liksom. med... Med Poja och med samma spelare som varit med under hösten. Och då... Som jag sa innan, det var ju lite knä på strupen ändå. Alltså, vi låg ju helt efter. Och det är svårt kanske att börja med en ny det helt och skita i hur resultaten går. För man... Man vill ju någonstans ändå vinna matchen alltid. Och leder man med 1-0 kanske man... Ja. Man går ifrån lite för att poängen är så viktig. Men nu kommer vi ha en försäsong med Svenska cupen, träningsmatcher där vi kan verkligen bara bedriva alltså, hur vi vill spela. Och släpper man in ett mål, och bara fortsätta. Även fast jag tycker att vi, många matcher gjorde vi det bra. Vi låg under med 1-0, 2-0 och ändå bara fortsatte spela. Och samma sak när vi ledde, att vi bara... Vissa matcher blev vi lite ängsliga sådär. Men mm hittat annat lugn ja. nästa år kanske. Jag pratade med Poja i ett annat sammanhang igår. Då sa han att ja, alltså, eh, han skulle vilja utveckla anfallsspelet lite mer. Är det någonting som du kan skriva under på? Att ni eh, skulle kunna utveckla det lite mer? Ja absolut. Vi har ju mycket idéer som har, vi har fått ut bra på planen. Men finns ju lite, det finns mycket vinklar man kan utnyttja i vårt spelsystem. Och vara lite, om vi har snabbt bolltempo, sticka in på forehards tillbaka spel... Vändningar, lite mer ja, instick, djupledsboll på forwards så ja, allt finns ju egentligen Vi fastnar väl vissa matcher med mycket bollar ut på pjotr ibland då, så att vi kan bli lite mer varierande så det blir det ännu svårare att möta. Ja. Kombinera långa anfall med snabba attacker och, ja, mm. det, det är väl målet. Just det. Och slutligen, om inte Josef funderar på en slutfråga han också. Vad är det du vill förbättra i ditt spel till nästa säsong? Ja, det blir ännu bättre på det jag har visat. Att jag har utvecklat mycket i år med positionsspelet och defensiven och även passningsspelet. Sen jag tycker jag har lite att jobba på när det gäller att bli rättvänd. Alltså när jag får spel från backlinjen. Att jag tar med den på första touchen, blir rättvänd och kan utmana deras mittfält. Jag har ju bara spelat inne mittfält någon säsong. så Man kanske har tagit lite säkra för osäkra och knackat tillbaka till... Men det tror jag också kan ha mycket med att göra. Att vi är låg där vi är låg. Att man inte... Kanske vill chansa för mycket och åka på ett mål i baken. Mm. Gå snabbare från, från fel vänd till rätt ja, vän, på, att, e på egen hand vända ja, spelet. Ja, om jag får boll från en mittbacka att jag vänder upp och sen kan jag slå nästa passning framåt. Istället för att jag knackar tillbaka den och sen kan motståndarna hinna hem i, i tid mm. och sånt. Mm. Så lite mindre safety sådär? Ja, lite mindre... Det, är väl mm. det jag tycker, att jag har en eller två växlar till. Mm. Det tror vi också. Ja. Otroligt. Det eh, kändes varmt i hjärtat när jag hörde att du hade förlängt Jonas. Eh, hoppas du får en riktigt bra jul och, och nyår och eh, vi ses efter nyåret helt enkelt. Ja, det värmer att höra. Tack så mycket. Det Lycka till med körkortet också. Ja, tack så mycket. Tack.